Hey, Macklemore, can we go thrift shopping? Tjena allihopa, Erik här. Och ja, jag är här med en informationsvideo. Troligen har ni redan sett titeln, vad det här kommer handla om. Men jag hade tänkt ha maraton den här veckan. Bara för att se hur mycket mer aktiva ni kommer bli av det. Antingen kommer ni bli aktiva eller så kommer ni vara lika aktiva som ni redan är. Men i alla fall, jag har en lista som jag hade tänkt att jag ska lägga upp det. Nu måndag så kommer det upp som vanligt Montage Music Monday. Som ni kanske redan vet. Och så kommer den här videon upp. På tisdag så kommer, alltså imorgon, Call of Duty MW3 Mob. Det var väldigt länge sedan. Jag hade tänkt lägga upp på onsdag som är min födelsedag. Och då kommer det upp en Minecraft online avsnitt. Så vänta för det. Torsdag så kommer en Call of Duty MW2 live commentary. Se hur ni tycker om det. Fredag, Dead Space 2 Duel, ja eller nej, jag vet inte. Kanske får jag en kompis här, eller så inte. Då blir det i alla fall Dead Space 2, kanske Duel eller inte. Call of Duty Bo 2 kommer upp på lördag. Och sen på söndag får ni själva välja MW3, MW2, Bo 2, Starcraft 2, Minecraft eller Dead Space. Måndag nästa vecka kommer det upp en Montage Music Monday. Men ni får självklart skriva som ni tycker att jag ska lägga upp schemat, så kan jag säkert ändra det. Och ja, det var typ allt för den här videon. Och peace boys.